Så det finns så många forskjellige typer frö. De kommer i alla størrelser, farger, fasonger och utformninger. Och varför det egentligen? Jo, alltså, hvis du tänker att du är ett träd som sitter eller en plante som är helt fastvuxen i backen, så kan du ju inte beväga dig och då är det väldigt smart att fröna dina, alltså babyn dina blir transporterat ett stycke undan för det spirer. Och det har plantorna otaliga strategier på. Någon planter, de brukar vind, någon brukar vatten, någon brukar dyr eller människor. Och någon ordnar det själv med att spjong frö av gårde. De plantorna som har en strategi om att spreds fröna sina med vinden, de har ofta enten sån pitte små frö som av sig själv bara fyker av gårde när det självklart är torrt väder. Men andra har lagt en slags vinge eller en slags anordning runt fröna sina som hjälper dig att fly vidare. För exempel så känner alla till de näsna hos lönn. Det här är en japansk lönn som har näser som vi kallar det, eller frövingar som hjälper dig att fly med vinden. Och regnrosorna, de har disse vackra vita duskarna om hösten. Det kan du typiskt se om du är på fjälltur och på rabbene så ser du disse vita duskarna. Och det är fröna som har en slags vinge eller en fjär fäktad till sig. Och den fjären, den gör att de kan fly av gårde med vinden och därför komma sig långt, långt undan. I och med att plantan växer på rabbene, på toppen av skråningarna på fjället, så har de också utgångspunkt till att fly långt av gårde med vinden. Någon frö har stickande nål eller sånt för att hänga sig fast i pelsen till dyr som går förbi. Och för exempel disse fröna här är ju typisk något sån frö som är laget för att sätta sig fast i buksa eller i skorna eller i pelsen på ett dyr. Och när jag tar de här från varandra så kan ni se att vart frö har såna stickare på sig. Så det här är ju väldigt grejt hvis du vill bli transporterad långt, för exempel med ett pälsdyr som går en distans. Så det här är en ganska vanlig strategi på frö att ha såna krokpiggar och häkta sig på och därmed bli transporterad vidare. Så det att fästa sig i pälsen är ju ganska effektivt hvis du har dyr som går förbi. Men så har vi en annan ting då som vi människor är ganska flinke till att bruka oss av, det är ju att spise bär. Det här är någon väldigt giftiga bär, men trots allt inte giftig för ful. Men det att spise bär, vi spiser blåbär, bringebär och så spiser vi bäret och så går vi till ett annat ställe och så kommer det ut igen fröet med den köttfulla delen är då renset veck. Då har vi fördöjt den. Och för stora dyr som går långt i skogen så är det en effektiv måte att sprida bären sina på, speciellt med ful som flyr långa områden. De allra flesta frö, de är avhängiga av vind, vatten, dyr eller något annat till att frakta dem. Men så är det någon som har specialiserat sig på grejer och sprida frö sina på egen maskin. Det är för exempel storkenäbb eller fioler sånt, som har en eller annan sån mekanism som spränger fröna ut så att de hoppar långt av gårde. Här står jag över kämpelspringfrö. Det är en främmed art, oönskad art, som har stora frö, springfrö. Och de sprätter ganska kraftigt. Planter kan också sprida fröna sina med vatten. Här sitter vi rätt vid Vågelva i Botanisk hage och här kan vi se att fröna från plantorna blir fört vidare nedover älva med vattnet. Vatten är väldigt lätt måte för plantorna att utnyttja för att sprida sig långt. Så när fröna kommer nedover älva och så sätter de sig fast i älvebredden och så får vi en ny vegetation som växer upp där. Så havet är en väldigt effektiv spredningsväg också, för det med havströmmarna så kan frö driva i långa sträckningar och skyllas upp på en strand där det frö kan spira. Så totalt sett så är vatten en väldigt effektiv spredningsväg och tillpassningen till vatten är ju att lage
frø som flyter.